Jag har länge haft problem med ont i nacken, höften och ländryggen. Så nu har jag valt att ta hjälp av en kiropraktor. Ni ska få se hur det såg ut första gången jag var där. Och jag vill varna känsliga tittare, för det är... Ja, men det låter lite obehagligt. Titta! Muskler som spänner där för dig också. Mm. Nu ligger det bäcken uppåt där. Så kommer vi skjuta upp tillbaka där i den andra riktningen. Så får vi andas igen. Alltså jag känner mig som en ny person. Ni ser, jag ser nyfödd ut.